Välkommen tillbaka. Vi är i 1.2 nu. Räta linjens ekvation. Den här genomgången handlar om inledning bara. Inte så djupgående. Men jag skulle berätta lite om linjär funktion istället än räta linjens ekvation än så länge. Därför är det den som ni kommer att se sen också. Om jag kan ta fram min här nu då. Som ni ser. Jag har en linje där. Och ser ni att jag har K. Och jag har M. Därför är det en linjär funktion. Ser ut så här hela tiden. Som ni ser där kanske. Y är lika med KX plus M. Och den där K och M som är viktigast att ni ska lära er vad betyder M, vad betyder K. Och så ser jag går igenom första enklaste som är M. Vad betyder M? Om jag kan skriva kanske här, I är lika med, oj, vad är denna, är lika med. Aha, jag fick inte det. Så ni ser nu, så den här linjen är kx plus m. Jag ska gå igenom m då. Så om ni tittar på min här, så har jag m som är 1 surrar uppe där. Så har jag 1 där också. Det vill säga, M är hela tiden den punkten när x är 0 eller man befinner sig i y-axeln. Så om jag ändrar den här nu då till exempel så ser ni att den ändrar inte sig. Den 1,5, så här är den punkten som vi pratar om. 2, där är punkten vi pratar om. Alltså hela tiden i y-axeln. 3,3. Och den högsta där är 5. Det är samma sak om jag flyttar den ditåt. Det är också negativ 5. Där. Om det är 0 så heter den, när ni gick i 9 så heter den, oj, det är svårt. Så heter den proportionellt. Den går igenom origo. Så M är hela tiden den punkten när linjen träffar eller korsar i axeln. K är lite svårare att förstå kanske. Jag kan gå först till ettan igen, tillbaka till ettan. Så att ni ser. Vi kan ändra kanske den här linjen. Lite tjockare kanske. Till blå kanske så att ni ser. Om jag ändrar den här nu då. Så ser du att den blir brantare. Och det kan vara rak också. Det är lite svårt att se att göra rak. Där. När det är rak ser du att K är lika med 0. Ser ni så här. Om det är positiv så går den upp. Ju större K desto brantare. Vi är tillbaka igen till 0. Så. Och sen ser du nu att när det blir negativ, det betyder att du går ner. Och det är samma sak där. Ju mindre eller större negativ eller mindre. Så det blir brantare också. Så det finns tre olika. Om jag går tillbaka på min då. K betyder lutning. M betyder den punkten när x är 0. Eller där punkten när linjen korsar i axeln. K är lutning. Det finns tre sätt av den.
antingen större än 0, då går man upp som ni ser här. Mindre än 0, då går man ner. När k är 0, exakt 0, då har du ingen. Den lutar inte sig. Den är platt, samma som golv, till exempel. Sammanfattning som vi har gått igenom det då, här är grafen till en funktion y är lika med kx plus m är en rät linje. M-värdet anger y-värdet för linjens skärningspunkt med y-axeln. Skärningspunkten koordinater är 0 och m. Här är tiden, alltså x är 0. K-värdet är ett mått på linjens slutning. Det anger hur mycket linjen ändras, stiger eller faller för varje steg vi går åt höger i x-led. Så det är jätteviktigt den här sista biten här. Här, den här sista biten där. Varje steg vi går åt höger i x-led, antingen vi stiger eller vi faller.